tyst och så, det är tisdag igen. Jo, det är influensatiden och bara. Jag har väl fått vaccin. Jag ligger i riskgruppen där, så jag har fått vaccin. Jag fick för att jag skulle sprida vidare, eller smitta till pjuka smågrisar. Kunna smitta pjuka smågrisar så, om jag inte fick vaccin. Jag pjukade, jag var ute och åkte vi var och tittade i djurparker där. Var inhägnat område med vilda djur. Så vi tittade på vilda djur. Ja, det är intressant. Då var vi så inhägnat djur. Man hade ekörer här, vad man sa. Sill hade de. Getingar hade de. Sill och getingar. Domherrar hade de. Ja, fåglar, maggot hade de. Och så hade de en dvärghöna, men bara en, för han var så liten. Så. Det har varit så kallt så jag har fått värk utöver benen. Jag vill i fjassen tänka. Jag har varit en nyröv utöver någon nerv. Jag var på butiken, på hälsobutiken, ja. Jag fick importerat samma krokodilpiss. De visade på butiken hur jag skulle göra. Jag skulle gny in, sa hon. Så gny. Gny in krokodilpiss till henne, sa hon. Så ska jag säga hur det lindrar. Det underlättar det. Och pjuken, återhämtade sig, han hade den där Israelpsykosen han hade. Så. Ja, den där Israelpsykosen. Det blir direkt när du kommer åt den där nivån, så det var tvungen att rätta till sig. Jag tyckte om dragspel, alltså. Det där skulle föreställa ett dragspel, det tyckte jag. Huvudsaken man lägger betoningen på inen. Jag lyssnade hårdrock igår kväll. Jag tittade på det var en video. Det var det fartigt. Det var så fartigt, jag vet. Och så bara, då spelade de fort. Och så slutade de spela. Och så bara skrek de rätt ut. De bara skrek rätt ut. Metallskrik. Och så fortsatte det.
Det värsta av allt det var att de skrek metall up your ass, skrek de. Innan han fortsatte så. Ja. Metall upp arslet! Och så fortsatte de att spela så. Då spelade de under tiden som glöm bara spruta. Ja, det såg tufft ut, det gjorde det. Jag undrar vad de funderade på. De sa, metall upp arslet! Och så spelade de salmer. Ja.